Det här, det är han Derek. En snart 6 år gammal Alaska husky. Ja, i fjol höst så begynte han att få en bit, milt sagt, uryddig gång i spannet. Och han kunde varken galoppera ordentligt eller trava ordentligt. Så hade en misstanke om att det var något med hoftepartiet eller bakbena. Efter en tur, men det var i mars, så hoppade han plötsligt bara på 3 ben i hundegården. På turen hade det inte skett någonting som skulle tillse att han blev skadad. Så jag tog han med till veterinären, Sara Scott på Malangsøya. Och hon kunde fort konstatera att det var korsbandsbrudd. Så blev han opererad på dyresjukhuset i Harstad av Georg Sjøkvist. Och efter det har vi haft en møysommelig rehabiliteringsperiode. Nu är det 2,5 månader sedan operation och ting ser ut till att gå bra. Vi har också varit och så Anneli Løknes på Optimal Hund i Tromsø, som har gett oss råd och vägledning och så behandlat han. Hoppet är ju att få han tillbaka i spannet igen från hösten av. Så vi får se. Det är ju dessvärre 50% chans för att det andra korsbandet också ryker. Så vi får bara kryssa fingrarna och hoppas det bästa.